Mattias Johansson är certifierad Senior Product Specialist i SolidWorks på Solid Engineer. Vi ska ta och kolla på de två stycken 3D-apparna i 3D Experience-plattformen, X-Shape och X-Design, eller 3D Sculpture och 3D Creator, som rollerna då heter. Så jag tänkte att vi skulle ta och börja med X-Shape för att få ut ett handtag till den här elektriska brödkniven. Sen går jag över i X-Design för att ordna till den här och produktifiera den lite mer med att fixa liksom sådana små saker. Men som sagt, vi börjar i X-Shape och ska då börja få till det här handtaget. Så jag vill ju få in en ny komponent i den här. Någonstans där. Och så ska vi ha en namngivning på den här också då, till handtag. Och vi vill ju ha en bild i den här. Vi hoppar in i modellen och jobbar i den. Så vi har möjlighet att stoppa in en bild. Och där har vi ju vårt handtag då. Liksom en skiss som någon industridesigner har gjort. Så behöver vi bara välja plan på det där. Och riktning. Och sen få ner den då i rätt storlek. Så jag tar lite transparens på den där så att vi ska ha möjlighet att kunna få in den på rätt ställe. Sådär. Då har vi lite utrymme både på ovan- och nedanvåningen där. Det ser ut. Och ja, där tror jag vi är ganska lagom i storleksmässigt. Så den där tar vi okej på. Och sen ska vi bara flippa runt den här som vi vill ha den. Oj, vi kan ta. Sådär. Och sen vill jag gärna se den från den sidan. Så, nu kände jag mig nöjd. Så det vi ska göra nu då är ju att använda oss av en subdivision-modell. Där vi då tar en volym som vi sen börjar knåda i för att få ut det där önskade resultatet. Så vi har ju ganska mycket mjuka former över den här. Och sen har vi ju en hel del då lite mer raka former. Så det är de här jag sen kommer använda mig av i X-Design här då, liksom för att ta till dem här. Så jag skär av frontytan och skär ut för knappen och skär av här framme. Men första delen då, får ut de här mjuka ytorna, så ska vi göra i X-Shape. Det finns ett antal primitiver. Jag tänker använda mig av en box i det här läget. Det spelar inte så där jättestor roll vad man börjar med, för det är ganska enkelt att knåda till den sen då. Så jag tar en... Jag får tag i det planet där. Så. Där. Så ligger den i mitt i det planet. Det blir perfekt där. Och 3 var det riktning. Det börjar vi med och sen tar vi och jobbar därifrån helt enkelt. Så vi ska ju försöka placera ut det där så lämpligt det kan vara så att vi har någonting att börja med. Någonstans där. Jag tror ju 3 i varje riktning nu, det vet jag är lite för lite, men jag tänker att jag kommer introducera in element här längs vägen när jag jobbar med den då, för att få elementen på rätt ställe och få det så bra som möjligt här. Så jag tänker att vi ska börja med bakkanten här, och här ser jag ju att det finns alldeles för lite element för att få till den här delen. Så jag börjar med att plocka in lite i den här och jag tror vi tar 2 stycken där för att kunna få lite mer möjlighet att kunna jobba med den här då. Så vi tar tag i de elementen där uppe och plockar ner dem där lite. Vi ska försöka följa den här så bra det går liksom, och det blir att man kommer ta dem lite pö om pö här och få till utseendet då på den här. Så de där och någonstans så där. Och den där ska vi komma dit. Och vi håller på lite så här och utseendet blir lite bättre och bättre förhoppningsvis efter varje del vi gör där. Så vi följer med elementen här längs hela vägen för att då få till då förhoppningsvis det önskade utseendet.
Här ska vi få till lite mer element där framme, så där avvaktar vi med lite. Någonstans sådär. Här kommer vi behöva introducera lite andra delar sen också, så jag tänker att vi avvaktar lite där också. Någonstans så. Hur ser det ut här uppe? Här har vi fortfarande lite att jobba med. Så och så. Ja, det börjar ge sig. Blir bättre. Vi sträcker ut den här lite. Introducera lite nya element här framme för att kunna få till en möjlighet att kunna få ordning på det här lite bättre. Så jag tror vi kör samma sak som där bak, att vi tar två stycken loopar här för att kunna få till det där. Och då kan vi bara börja med att vi tar så ta ner se, ja, det ser relativt bra ut där. Hänger med lite hela tiden när man gör förändringar på andra delar. Så man tar och ordnar upp det på ett ställe och sen fixar man till det då lite på det förra där, så att få det helt perfekt egentligen överallt här då. Så vi drar ner den där. Så någonting. Har vi någonting att skära av emot här sen. Kan dra in den här lite. Så där någonting. Så, det är här nere. Vi ligger lite konstigt fortfarande. Jag tänker att vi avvaktar lite med det och börjar kolla lite på hur den ser ut i sidled då. Så här har vi ju fortfarande ganska mycket att jobba med. Jag tänkte att vi ska bara ta och boxa in den till att börja med. Och då dra ner den lite i tjocklek där, så att vi har någonting att utgå ifrån till en början där. Sen behöver vi ju nu minska ner den då i här uppe och här nere. Då tänker jag att vi tar tag i alla element på det här viset. Och sen bara squeezar vi ihop den lite. Och sen gör vi samma sak här nere då, att vi tar tag i alla element och squeezar lite där också. Och sen tar vi egentligen den där loopen. Jag kan ta alla elementen där nere. De där. Och sen drar vi ihop dem ytterligare ett steg. Någonstans så där. Vi hoppar tillbaka lite till den vi hade här. Här hade vi ju då en övergång här nere vi ville få till. Så det är ju de där tre linjerna. Så de tänkte att vi ska ta och knäcka till lite så att vi har möjlighet att göra den lite skarpare övergången som vi ser här. Så där ser vi nu att vi börjar få till den övergången. Ungefär som designen då förhoppningsvis hade tänkt. Och sen då tar vi och fixar till dem där så att de är då, ligger med närmare det som är avsett då, liksom från designsidan där. Så där kan vi jobba lite fram och tillbaka liksom, just för att då få till vårt önskade utseende. Men vi börjar närma oss någonting. Den blev väldigt avsmalnad i mitten där. När vi höll på med någonting, så vi ska ta och fixa till det igen. Vi drar ut den där. Så. Då squeezar ihop den lite här bak istället. I olika steg. Och här framme också. Jag hoppar över i X-design.
och ska göra den sista avslutande designen på den här. Vi har ju vissa liksom, regioner där vi kommer behöva göra lite mer parametriserade liksom, delar i den här. Liksom. Vi har ju knappdelen i det där och vi har ju liksom, kantavfasningarna och lite annat sådär. Så jag tänker vi börjar med att bara dölja den här så att vi ser vår skiss där och ser vad det är vi ska göra egentligen och vad vi hade för tankar där. Så vi har ju en knapp där uppe som vi behöver göra. Så vi börjar ju med en skiss i det här planet. Och sen ska vi då ta och få till en liten spline där som visar det där. Ska vi bara fixa till den där lite så där så tycker jag det ser lite snyggare ut. Så då har vi den. Vi tar en spline till där i samma plan. Så kör vi den där. Någonstans där. Då har vi de två som vi behöver ha för att skära på det planet. X-design är ju väldigt förlåtande i det här läget så jag kör egentligen bara igång en extrudering. Här säger den att den inte funkar utan det är ju en yta jag behöver men då kan jag välja allting i det där i samma. Vi har ett midplane och vi har 70 mm vi behöver göra den där. Vi kör igång. Vi kan ta och visa våran yta där också så att vi ser hur det ser ut. Oj. Där. Så. Så har vi den. Så den där vill vi använda. Vi kan använda extrudering i det här läget igen. Add vill vi inte göra utan vi vill katta och solid skärning vi vill göra. Då har vi fixat den. Då kan vi välja att dölja den ytan. Och det är den där linjen vi ska fortsätta med. Så en extrudering för att få ut den. Surface den här gången också. 70 mm midplane. Yes. Och sen då bara använda den här ytan. För att, som ett skärverktyg helt enkelt. Cut och solid. Så har vi fått ner den sidan där också. Och så väljer vi att dölja den. Och så ser vi vad vi har för utseende. Ser snyggt ut. Och då ska vi egentligen bara skära av en kant där också. För att då smalna av kniven här fram till. Då ska vi se. Då hade vi det där planet vi ska använda oss av. Så. Och så tar vi egentligen då bara en linje här tänker jag mig. Så vi ska ha en linje på det där viset som vi då ska skära av. Det blir perfekt. Och sen features. Och våran surface del. Vi kör en midplane igen. Ser bra ut. Och sen bara använda den för att skära här nu då. Och så döljer vi den ytan. Ja. Kanske kunde tagit lite till där. Vi drar in den här linjen något. Ser bra ut där. Och sen ska vi då bara spegla över den här till den andra sidan. Och sen är vi ju då klara med det här. Så då tar vi features och vi tar en spegling. Vi tar vårt plan i mitten där. Och vi tar den där featuren som vi ska få över till andra sidan. Och då har vi det där på bägge sidorna. Vi har den där uppe och vi har någonting nu som vi kan gå vidare med och fundera lite på hur vi ska ha den här då som utseendemässigt.